Alltså du skulle ta den precis efter då? Nej, du har ju blocktid. Yes! 6 points per hour. Det lär inte bli så många. Ja. Okej. Okay. Var ska du nu då? Hem. Jag ska diska också. Det är en ny omgång imorgon. Precis. Jag får inga poäng. Nu vill ha ett par tid. Ja, men nu har du i alla fall. Nu är du uppvärmd. Ja, just det. Jo, men bara den fungerar, men eftersom den inte gör det alla gånger så... Nej. Men nu kanske jag får till det med lösenbordet igen då. Ja, ja, det är kul. Det är kul. Ja. Vad är målet för den här omgången då? Ja, jag samlar lite grundpoäng innan man fortsätter till Stockholm. Ja. Där man då ger järnet naturligtvis. Ja, okej. Okay. Räkna med att slå en del ungdomar där. Springer runt. Mm. Ja, vad bra. Ja, det blir bra. Vad heter du i spelet? Kristina kanske? Ja.